Gamla testamentet talar på många ställen om att historien ska sluta med att Herren kommer till jorden. Herren. Och det sker i en situation där de icke-judiska folken, hedna folken, angriper Israel och försöker att utplåna det. Och det ska bli en domens dag. Inte bara så att domen ska gallra ut alla de som inte håller måttet och skicka dem till evig pina. Utan det ska bli en dom över folken. Alltså när Jesus säger att vad ni har gjort mot en av dessa minsta av mina bröder, det har ni gjort emot mig. Så kanske han syftar på Israel. Det är Israel som är de minsta bröderna. Därför att den som välsignar dig ska jag välsigna. Och den som förbannar dig ska jag förbanna. Det har alltså Herren sagt till Abraham redan innan hela pjäsen började. Detta är så att säga nyckeln. Och när slutet kommer så har Israel varit förskingrat ut över jordens yta till jordens alla länder. Och har återsamlats. Det intressanta är att den här utspridningen blev inte färdig förrän någon gång på 1800-talet kan man säga. Sydamerika var spärrat för judisk invandring ända fram till början av 1800-talet. Och någon riktig invandring blev inte tal om förrän på 1880-talet när pogromerna bröt ut i Ryssland. Och judar flydde för livet så långt de kunde komma. Då skedde en invandring framförallt i Argentina. Det ska alltså sluta med att Herren plötsligt står där och ertappar alla på bar gärning. Vi ska läsa några texter bara för att se att det här är ett återkommande tema i Bibeln. Vi ska ta några texter från Jesaja. 31 kapitlet, 4 versen. Ty så har Herren sagt till mig, liksom ett lejon ryter, ett ungt lejon över sitt rov när många herdar samlas emot det och inte skräms av herdarnas rop eller fruktar för deras oväsen. Så ska Herren Sebaot fara ner för att strida på Sions berg och uppe på dess höjd. Som fågeln breder ut sina vingar så ska Herren Sebaot beskydda Jerusalem. Han ska beskydda och hjälpa, skona och rädda. Vänd om till honom som ni så djupt har avfallit ifrån, ni Israels barn. Ty på den dagen ska var och en kasta bort sina avgudar av silver och sina avgudar av guld som era händer har gjort åt er till synd. En del avgudar står det kanske Mercedes på andra avgudar kanske det står något annat. Det finns ju mycket som man kan älska i Guds ställe. Det kan stå vodka på några också kanske, det vet jag inte. Vi går vidare till 33 kapitlet hos Jesaja. En kung i sin skönhet ska dina ögon se. De ska blicka ut över ett vidsträckt land. Då ska ditt hjärta tänka tillbaka på förskräckelsens tid. Var är nu skrivarna? Var är skatteindrivarna? Var är det som räknade tornen? Du slipper då se det vildsinta folket. Folket med obegripligt språk som ingen kunde förstå. Vars stammande tungomål ingen kunde tyda. Se på Sion, våra högtiders stad. Dina ögon ska skåda Jerusalem, en säker boning. Ett tält som inte flyttas bort. Dess tältpinnar skall aldrig ryckas upp och av dess tältlinor skall ingen enda brista. Ty där ska Herren
vara i sitt majestät. Han ska vara för oss som floder och breda strömmar. Inget skepp med åror ska där gå fram, inget mäktigt skepp färdas däröver. Ty Herren är vår domare, Herren är vår lagstiftare, Herren är vår konung. Han är den som frälsar oss. Ja, Herren. Det är alltså det hemlighetsfulla ord som stavas med fyra bokstäver. Jod, he, vav, he. Och som ingen vet riktigt hur det ska uttalas. Men att det är Gud själv, det är ju ingen tvekan. Därom kan judar såväl som kristna vara överens. Och här kommer ju alltså Herren för att rädda sitt folk undan fördärvet. Och han är som ett lejon och en massa herdar samlas emot det där lejonet och väsnas och försöker skrämma bort det. Så rör det inte lejonet i ryggen så att säga. Och det kommer ett helt andra livsvillkor. Israel ska leva i ett tält som inte flyttas bort. Tältpinnarna ska aldrig ryckas upp och tältlinorna ska inte brista. Herren är den som frälsar oss. Jesaja fortsätter, det här är ett tema hos honom. 35 kapitlet. De ska få se Herrens härlighet, vår Guds majestät. Stärk kraftlösa händer, styrk vacklande knän. Säg till de försagda, var starka, frukta inte. Se, er Gud kommer med hämnd. Vedergällning kommer från Gud. Han kommer själv och frälsar er. Då ska de blindas ögon öppnas och de dövas öron upplåtas. Den lame ska hoppa som han gjort. Den stummes tunga ska jubla. Ty vatten ska bryta fram i öknen, strömmar på hedmarken. Den glödande sanden ska bli en sjö. De ska få se Herrens härlighet. Och här är det återigen Javé, om det nu är så det ska uttalas. Herrens härlighet, vår Guds majestät. Ordet Gud här, det är ordet Elohim. Se, er Gud, Elohim, kommer med hämnd. Vedergällning kommer från Gud. Det är återigen Elohim. Han kommer själv och frälsar er. Och då kommer de blindas ögon att öppnas. Detta som Jesus ger som svar till Johannes döparen. När han drabbas av tvivel och skickar sina lärjungar och frågar, är du den som skulle komma eller ska vi vänta på någon annan? Gå tillbaka till Johannes och berätta vad ni ser. Blinda får sin syn. Döva hör, spetälska ska bli rena och för fattiga förkunnas glädjens budskap. Det var det svar de fick. Och det hade sin förankring just i Jesajas 35 kapitel. Vi fortsätter i 40 kapitlet för det är samma tema där. Och allt det här pratet om att det skulle finnas en första Jesaja och en andra Jesaja och kanske en tredje Jesaja. Det tror jag inte ett dugg på. Jesaja-rullarna som man har hittat i Kumran, de är hela rakt igenom. Det är inget snack om att det skulle vara någon andra Jesaja. Temat är i alla fall detsamma. Bered väg för Herren. Bana en jämn väg i ödemarken för vår Gud. Herrens härlighet ska uppenbaras. Alla människor ska tillsammans se den till Herrens mun har talat. Sion, du glädjens bud bärarinna, stig upp på ett högt berg. Jerusalem, du glädjens bud bärarinna, höj din röst med kraft, höj den utan fruktan, säg till Judas städer, se er Gud. Ja, Herren kommer med makt, hans arm visar sin makt. Se, han har med sig sin lön, hans segelbyte går framför honom.
Han för sin jord i bet som en herde. Han samlar lammen i sina armar, han bär dem i sin famn. Sakta för han moder fåren fram. 52 kapitlet. Hur ljuvliga är inte glädjebudbärarens fotsteg när han kommer över bergen och förkunnar frid, bär fram goda nyheter och förkunnar frälsning och säger till Sion: din Gud är konung. Hör dina väktare ropa med hög röst, de jublar alla. Ty de skall med egna ögon få se Herren vända tillbaka till Sion. Brist ut i jubel tillsammans med Jerusalems ruiner, ty Herren tröstar sitt folk. Han återlöser Jerusalem. Herren uppenbarar sin heliga arm inför alla hedna folkens ögon. Alla jordens ändar ska se vår Guds frälsning. Det är intressant, de ska få se Herren vända tillbaka. Han har varit där en gång förut. Och det är ju alltså Jesaja på 700-talet före Kristus det här. Inför alla hedna folkens ögon. Jo då, de finns på plats. Så här kunde vi fortsätta ett bra tag till, men vi ska försöka att också fråga oss, vad kommer då att hända? Och det har vi inga egentliga vittnesbörd om. Därför att det är kanske meningen att det ska vara en hemlighet. Men jag tycker att Sefanja, profeten Sefanja, ger oss en antydan. Vi ska läsa i hans 3:e kapitel. Och jag börjar i den 8:e versen. Profeten har beskrivit den allmänna orättfärdigheten. Och så står det så här: vänta därför på mig, säger Herren, på den dag då jag står upp för att ta byte. Ty detta är mitt domslut. Jag ska förena folk och samla kungariken för att utgjuta över dem min förbittring, hela min vredes hetta, ty av min nitälskans eld ska hela jorden förtäras. Ja, det kan inte bli mycket kvar, säger vi. Hela Guds förbittring, hans vredes hetta och hans nitälskans eld. Vem överlever det? Jo, profeten fortsätter. Då skall jag ge folken renade läppar. Och de skall alla åkalla Herrens namn och tillsammans tjäna honom. Från trakten bortom Nubiens floder ska mina tillbedjare, mitt förskingrade folk, frambära offer åt mig. På den dagen ska du inte längre blygas för alla de överträdelser som du har begått mot mig. Ty då ska jag avskilja från dig dem som jublar så segervist hos dig. Och du ska inte längre förhäva dig på mitt heliga berg. Men jag ska lämna kvar i dig ett folk som är ödmjukt och svagt, och de ska förtrösta på Herrens namn. Kvarlevan av Israel ska inte längre göra orätt, inte tala lögn, och i deras mun ska inte finnas en falsk tunga. De ska finna föda och lägga sig ner utan att någon förskräcker dem. Ja, det blir en chock. Men det blir en chock till hälsa. Det betyder ju inte att alla blir kollektivanslutna till paradiset. För att någon sorts åtskillnad kommer det att bli. Men man kunde ju frukta att Herrens nitälskans eld skulle inte spara någonting. Men folken ska få renade läppar. Och Israel ska bli ett folk som är ödmjukt och svagt och som ska förtrösta på Herrens namn. Och fortsättningen. Jubla du dotter Sion, höj glädjerop du Israel, var glad och fröjda dig av hela ditt hjärta du dotter Jerusalem. Herren har tagit bort straffdomarna från dig.
Han har röjt din fiende ur vägen. Herren, Israels konung, bor i dig. Du ska inte längre frukta något ont. På den dagen ska det sägas till Jerusalem: frukta inte, Sion, låt inte dina händer falla. Herren din Gud bor i dig, en hjälte som frälsar. Han gläder sig över dig med lust, han tiger stilla i sin kärlek. Han fröjdas över dig med jubel. På något sätt kommer det att bli en stor försoning. Och jag tror att den stora försoningsdagen som Israel firar på hösten på något sätt har sin motsvarighet i domsöndagen som vi kristna också firar på hösten, fast oftast lite senare. Men jag tror att det blir den stora försoningsdagen. Hebreerbrevet talar om att Jesus har gått in i det allra heligaste som inte är gjort av människohänder. Inte med bockars och kalvars blod utan med sitt eget blod. Och det var väl så när prästen kom ut ur det allra heligaste, för han skulle inte bosätta sig där inne. Så läste han välsignelsen över Israels folk. Herren välsigne dig och bevara dig. Han kom alltså ut för att välsigna folket. Och Jesus kommer tillbaka, tror jag, för att välsigna så långt det är möjligt. Alla kommer inte att vilja ha hans välsignelse. Det är ändå så att att paradiset kan bara bli ett paradis för den som har omvänt sig. Så omvändelsen går inte att tumma på. Men det måste också kunna bli en försoning mellan Israel och de övriga folken. Och nu är det så här att Herren har från början sagt: den som förbannar dig ska jag förbanna. Och det betyder att Herren har avsagt sig möjligheten att förlåta i Israels ställe. Herren kan inte utan att bryta sitt löfte till Abraham ställa sig upp och säga att nu är alla hedna folken förlåtna för allt ni gjort emot Israel. Det kan bara Israel säga. Därför att nu ska det ju verkligen göras ett nådens undantag i så fall. De som ångrar sig. Jag tror ju inte att en Hitler eller en Himmler kommer att ångra sig. Men många kommer kanske att göra det. Och det här rör ju vid en väldigt osäker fråga i kristen förkunnelse. Finns det frälsning bortom döden? Ja, kanske. Åtminstone för dem som inte handlade mot bättre vetande. De som inte riktigt visste vad de gjorde. Vi får inte veta detta, och vi får inte ens veta om Israel någonsin kommer att förlåta någon. Det kan man inte veta i förväg. Därför att förlåtelsen är en spontan handling. Det är färskvara. Den måste beslutas i det ögonblick den ges. Och det får vi se när den dagen kommer. Men här öppnar sig alltså en möjlighet. Och det intressanta är att Herrens återkomst, om vi nu ska återvända till Jesaja igen, han är ju den överlägset mest initierade, så beskriver han ju Herrens återkomst så här, 59 kapitlet. När fienden bryter fram lik en flod ska Herrens ande driva honom på flykten. Återlösaren ska komma till Sion och till dem i Jakob som vänder om från sin överträdelse, säger Herren. Detta är det förbund som jag och min sida gör med dem, säger Herren.
Min ande som är över dig och mina ord som jag har lagt i din mun ska inte vika ur din mun eller ur dina barns eller barnbarns mun från nu och till evig tid, säger Herren. Ja, nu får folket del av Herrens ande. Nu kommer den hjärtats omskärelse att ske som vi har läst om förut. Och nu kommer också ett nytt förhållande att inträda mellan Israel och hedna folken. Och det nya förhållandet beskrivs i kapitlen 60, 61 och 62. Vi kan läsa i 61 kapitlet. Herrens ande är över mig, ty Herren har smort mig till att predika glädjens budskap för de ödmjuka. Han har sänt mig att förbinda dem som har ett förkrossat hjärta, att ropa ut frihet för de fångna och befrielse för de bundna, till att predika ett nådens år från Herren och en hämndens dag från vår Gud, för att trösta alla sörjande, för att låta de sörjande i Sion få huvudprydnad istället för aska, glädjens olja istället för sorg, lovprisningens klädnad istället för en modfälld ande. Och det ska kallas rättfärdighetens terebinter, planterade av Herren till hans förhärligande. Det ska bygga upp gamla ruiner, upprätta tidigare ödelagda platser. Det ska återbygga upp de ödelagda städerna, platser som legat öde släkt efter släkte. Främlingar ska stå redo att föra era jordar i bet. Utlänningar skall åt er bruka era åkrar och vingårdar, och ni ska kallas Herrens präster. Man ska säga om er vår Guds tjänare. Ni ska få njuta av hedna folkens skatter och berömma er av deras härlighet. För er skam ska ni få dubbelt igen, och det som förödmjukades ska nu jubla över sin del. Därför ska de få en dubbel lott i sitt land. Evig glädje ska de få. Ty jag, Herren, älskar det rätta och hatar orättfärdigt rov. Jag ska ge dem deras lön i trofasthet och sluta ett evigt förbund med dem. Deras släkte ska bli känt bland hedna folken, deras avkomma bland folkslagen. Alla som ser dem ska förstå att det är släktet som Herren har välsignat. Ja, här strömmar nu hedna folken till för att få betjäna Israel. Och det är inte så att Israel har skaffat sig något nytt raketvapen eller någon annan terrormetod för att tvinga hedningarna. Utan rimligen är det tacksamhet som driver dem. Ni ska kallas Herrens präster. Man ska säga om er vår Guds tjänare. Det ska kallas rättfärdighetens terebinter. Alltså, de som gjorde att folkslagen som hade förföljt Israel ändå kunde få frälsning. Och Israel själv har fått frälsning genom att Herren har kommit tillbaka i en situation där folket hotas av utrotning, förintelse. Det är alltså en historiesyn som vida skiljer sig från den som vi brukar tänka. Det är ganska vanligt i kristna kretsar, också i judiska kretsar, att man tror att vår fromhet ska stiga över alla breddar, och när vi har snickrat färdigt på Herrens tron så kommer han och sätter sig på den och sitter ganska bekvämt och bra. Han tronar på Israels lovsånger, säger vi ibland, och sjunger på för det vilda, för att vi tror att det är den som Herren ska sitta på. Men historiesynen är inte alls den att det ska bli bättre och bättre,
utan att orättfärdigheten skall breda ut sig, och till sist skall Herren komma. Han ensam ska ställa allt till rätta, och det ska heta till sist att vi bidrog inte med någonting.